Så, jag ska lösa ekvationen utan hjälpmedel. Så här har jag x upphöjt till 2 lika med 0,16. Så jag söker efter ett tal som multiplicerat med sig själv ska bli 0,16. Så det jag gör här är att jag upphöjer båda sidorna till en halv. Så får jag y är lika med, lämnar lite mellanrum här, 0,16 upphöjt till en halv. Här, så eftersom det är en exponent som är positiv så kan det finnas en, både en positiv och en negativ lösning här. Och 0,16 upphöjt till en halv, det här, det är detsamma som att ta kvadratroten ur 0,16 och det är 0,4. Så y är lika med plus eller minus 0,4. Och hur kan jag se att det här stämmer? Ja, 0,4 gånger 0,4 är 0,16. Och är det minus 0,4 gånger minus 0,4 ja, då blir det också 0,16. Så jag har två lösningar. Y1 är lika med minus 0,4. Y2 är lika med plus 0,4. Sådär.